up. You made me feel as though I was enough. I'm going under and I fear this time there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I was enough. Du, den som påstår att frukt är godis har aldrig haft PMS. Det ska du ha jävligt klart för dig. Är det så? Ja, det är det. Men du, Ja. heter tidningen Fortune? Ja. Det var ju otur att den hette Tur. Ja, vi börjar med våran idol här då, Bill Gates. Ja. Ja, han säger att världen har två val. Ja. Ja, ett jättekrig eller en pandemi. Och inte väljer något av det då. Nej, Nej. vi väljer tur. Ja. Ja. Lula. Lula, ja, han har varit ute och paraderat. De har haft sån där nationaldag där i Brasilien. Så han var passa på att åka ut och åka lite bil och visa upp sig där. Ja, men det är bara en som står på gatan. Han står med ryggen emot. Ja, men han hade en jättelång parad i varje fall. Paraden var lång. Men det var inte små. Han var lite ensam, det var bara paraden. Det var bara parad och ingen Ja. publik. Och Var var de då? Ja, de var i andra städer. Jaha. Ja, och demonstrerade hej vilt där gjorde de. Mot Lula kanske? Ja, Och och hans mot dumheter. censur och så vidare och så vidare. Ja. Ja. Det var lite skillnad då för ett par år sedan. Tomten? Tomtepeddo. Det gäller man ska inte sätta barnen i knät på tomten. Nej. Nej, det Nej. är faktiskt att hålla reda på sina barn. Ja. Inte bara i USA, även i Norge får man hålla reda på sina barn nu för tiden. Ja, det här är ju jättekonstigt. Ja, Du förstår. Vad har de gjort för genmanipulering med de örnarna? ja, jag vet inte. Fy fan vad de håller på att greja med allt. Ska vi kolla på någon mer som flyger? Ja, man ska hålla reda på ungarna för de filmar dem. Ja, Sen kommer ansvarsfulla föräldrar med sina, vad heter sådana där som flyger? drönare. Drönare, och så fixar de det. Ja. Det var en kvinna som heter Karin. Hon är från Österrike, hon var tidigare diplomatchef. Hon har flyttat till Ryssland. Till Ryssland? Ja, hon säger att det för närvarande är mer frihet i Ryssland än i Europa. Detsamma kan sägas om arabvärlden, säger hon också. Ja, det vet jag ingenting om. Nej, men jag kan ana att hon ligger nära sanningen. Ja. I varje fall är man gladare när man betalar elräkningen i Ryssland. Vad kostar den då? Ja, för hela året här får han betala 146 euro, alltså ungefär 1500. Ja, säg 2000 för den ligger Ja. högt euron. Ja. 2000 om året. Ja. Men det är rätt okej. Ja, visserligen är ju som prislägena lite annorlunda, men Ja, jag tror mycket inte de annorlunda antagligen. jag tror nog att det är rätt billigt där också. Process? Do you think there's a political revolution underway? Yes, I do. The Germans, remember, have been on the National Apology Tour for 80 years, apologizing to everyone in sight for all the terrible, evil things they did and for, quote unquote, starting the Second World War. The truth is, the Germans did not start the Second World War. Everything that happened in Germany was a reaction to communism, Bolshevism in Russia, the emergence of Stalin's Russia, and the fear of communism and the mass murder programs in the Soviet Union in the interwar years. The Germans, and they're not the only ones, virtually all the Europeans were horrified by it. But, you know, this is the phony narrative that was created that this happened exclusively in a vacuum, that Hitler woke up and decided to start a world war.
No, he had help from somebody named Stalin. Without Stalin, there could not have been an invasion of Poland. Without Stalin, there could not have been an attack on the West. So that's all misleading and fundamentally wrong. The Germans need to put an end to the apology tour. Perhaps they will, because it's gotten them into this position they are now. They are now a nation living on the precipice of poverty and destruction. Ja, McGregor, hur törs du säga så där? Det är farligt. Det är farligt. Jaha. Ja, nu blir du nog snart censurerad. Eller också är det vi som blir censurerade för vi visar det där. Ja, det så också kan det ju vara. vara också. Det Ja. vet man aldrig. Ja, det går inte så bra för Tyskland, det var ju det han pratar om där. Volkswagen ska för första gången stänga en fabrik i sitt hemland. Inte kul. Nej. Nej. Och i London går det inte heller så bra. Nu ska de starta egna busslinjer för judar i London. För att de är utsatta för så mycket antisemitism. Gode tid. Ja. Ja, de kanske ska inte... De driver det här verkligen Ja. in absurdum. De kanske inte ska bomba så mycket, så kanske det inte blir så mycket antisemitism, säger jag. Men våran regering, de har också varit inne på det här antisemitismspåret. De har haft världens bråk nu. Vem är mest antisemitisk i våran regering? Vet du vad jag väntar på? Nej. Nej, jag väntar på när de ska börja bråka om vem som är mest ryssofobisk. Jaha, du tänker så. Ja, för det har jag aldrig hört. Det är snarare något som de pushar på. Ja. Ja. Nej, men alltså det är så larvigt alltihopa det här. Ja, ja. Ja, nu ska i varje fall Palestina få en plats i FNs generalförsamling. Jaha. Ja, men de räknas inte som fullvärdiga medlemmar. Israel är inte jättearga för det. Ja. Ja. Är det Förenade Nationerna eller Förenta Nationerna? Då kan det ju inte vara isärplockade nationerna. Nej, det kan det inte vara. Så det är väl rätt att ha med dem. Nej, FN har ju fördömt Israels attacker flera gånger. Men Israel, de räknar väl inte med att de kommer att ändra på så mycket. De kommer nog att köra på som de vill i varje fall. Det händer ändå ingenting. Så att, och så hotar de folk som vill få till ordning, få till en lagstiftning på det här och sådana här saker. Vi får se vad länge Israel finns kvar. Ja. Och här har vi en sån här som är en åklagare på internationella brottmålsdomstolen. Och han har fått hot. De har sagt till honom att om du går på Israel så kommer vi att gå på dig i stort sett. I sann demokratisk anda. Ja. Vilken otur. Det är Mellanösterns enda demokrati, så att det är klart. Ja. Och sen nu har de gjort, ja men det här är så sjukt. Alltså sionisterna där, de vill ju få bort den här Rock of a Dome of a Rock. Vad är det för något? Tempelberget. De vill få bort moskén där, för där ska man bygga sitt eget tempel. Det tredje templet ska ju byggas där. Och nu börjar de alltså göra AI-filmer som visar att de sprängs så att den brinner upp. Helveteskossor. Ja. Det är inte nog med att de är farliga för klimatet, de här kossorna. Nej. Nu anfaller de folk också. Nämen. Ja, så nu ska de skrämma upp folk för kossor. De är den största dödsfaran för de här som håller på med Engelska jordbruksindustrin. Ja. De dödar mer människor än vad hundar gör. Men är de inte kloka? Nej, inte någonstans. Jaha. Ja, nu är det Keita igen då. Hon är nu, håller på att bli bra nu, förstår du. Okej. Jag tror aldrig mer vi kommer att få se henne. Nej, men hon är jättebra. Hon mår jättebra. Hon går jättebra. Hon går där på sin äng och mår jättebra. Ja, vad fint. Ja, det är bäst hon ska inte ha att göra om sin närmaste året i varje fall. Nej. Okej. Och sen hade vi Starmer. Han kör efter bolsjevikernas spelbok. Och den röda terrorn ska han införa i England. De är lite arga på honom. Nej. Jo, han tömmer fängelset på riktiga brottslingar. Jag såg faktiskt en film när de stod utanför fängelset och intervjuade folk för att de hade suttit inne för det. Det var väpnat rån och allt möjligt. De var jätteglada för att de fick komma ut. Ja, Ja. en stund. Och så vill han ta död på de äldre. För att de tycker att de ska frysa ihjäl i vinter. Jag kan säga att de tycker inte så jättemycket om honom. De undrar väl lite grann, vad har ju verkligen röstat för det här? Ja, men alltså jag tänker så här, de här äldre som inte har råd att hålla sig varma, de får väl skriva något taskigt på Facebook så åker de in. Då får de ju kost och logi. Vilken himla bra idé. Ja,
Och jag tänker så här, de här som de släpper ut i fängelserna, vad har de för jobb? Var ska de bo? De har ju inga pengar. Nej. Det här kommer att bli riktigt grinigt det på kommer så att bli många grinigt som nivåer. bara den. Men de är inte nöjda, poliserna heller. Nej. Nej, de tycker inte om sina nya uniformer. De har fått unisex-uniformer. De krossar testiklarna. Det är sån här barnbegränsning. Ja, absolut. Förr så fick ju kvinnorna gå i manliga kostymer och då var inte kvinnorna nöjda. Nej. Så därför blev det unisex. För att de tryckte in brösten på när de kvinnorna då. Så nu vet jag inte riktigt, hänger det över bröstet på männen nu och sitter åt i grenen? Vilken otur. Kan de inte ha två modeller? Kan de inte ha kvinnliga och manliga uniformer? Ja, men de kunde ha bara lite resåraktigt tyg så är det ju inga problem. Ja. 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 Och så förstår du att de har mycket drönare i Ukraina. Släcker de kameror? Ja, absolut. De har skjutit ner 140 ukrainska drönare och ryssarna. Jaha. Men Ukraina ska bygga 1 miljon drönare. Så de får att göra. Men har de personal till det? Ja, jag vet inte. Jag tycker det här var så jäkla korkat. Alltså, så här. Ja. De anfaller ju in i Moskva med de här drönarna. Ja, flygplatser och civila mål drabbas. Och sen var det ju Arlanda också, men ja, det kommer sen. Är det ukrainska drönare som är Arlanda? Va? Nej, inte vet jag. Inte jag heller. Ja, men nu har de bestämt sig för att ukrainarna får inte spendera så mycket pengar utomlands. Då kommer det bli hårt för Zelensky. Ja, Fy fan! De har fastställt gränser för köp av ädelstenar, metaller samt fastighetsverksamhet i utlandet. Alltså vem har bestämt det här då? Det kan man faktiskt undra. Det kan ju inte vara Zelensky och hans fru i varje fall som har köpt bilar och fastigheter och Nej, och de smycken andra och regeringssnubbarna. Nej, jag undrar vem som har bestämt det. Det var ju lite lattjo. Enligt den ryska affärstidningen Kommersant uppgick kapitalutflödet från Ukraina till cirka 18 miljoner dollar förra året. Ja, miljarder. Miljarder, förlåt, jag läste En viss skillnad. Ett gäng nollor. Ja, vilket är dubbelt så mycket som den summa pengar som fördes in i Ukraina från utlandet. Fast det där tycker inte jag verkar stämma. Hur många miljarder har de inte fått? Jo, väldigt många har de fått. Så det vet jag inte riktigt hur de tänkte. Nej. Nej, Men de kanske inte fick dollar, de kanske fick euro. Så kan det ju vara. det kan det vara. Så kan det vara. Ja. Ja, som sagt, Biden och Harris har tappat bort en 320 000 barn. Ja. Ja. Och sen tänkte jag på det här då. De har hittat en ring, en barntrafficking-ring i Bali. Jaha. Ett indonesiskt syndikat som sålt bebisar på Facebook. På Facebook? Ja, Det har jag inte sett. du har inte sett den? Nej. Nej. Det står i varje fall på Independent. De är liksom bara så väldigt anti-ex, det är så mycket barn och sådana här saker. Men Ja, men alltså Facebook som censurerar allt, censurerar de inte barnhandel? det verkar inte så. Nu får han nog tänka till Suki-Seki. Ja, det får han verkligen göra. Okej, så har det ju varit 9/11 den här veckan också. Ja, det var det. Och det har ju alla gått igenom så himla mycket. Det här tyckte jag var lite intressant. Det är inte så många som säger, jag vet inte vad som är sant. Men att det var en orkan som var där och snurrade runt. Och gjorde en fullständig vändning och försvann efter att husen föll. Va? Ja. Jag har hört om det förut, men det är inte så känt grej. Nej, det är väl ingenting som var på en Rapport och Aktuellt i alla Nej. fall. Nej. Vi får ta och lyssna lite på Bush då. Will blow your mind. What word? Kid. Yes, kid. Boys and girls, sound this word out. Get ready. Seal. What word? Seal. Yes, steal. Read these words the fast way. Get ready. Play. Yes, play. Get ready. Must. Yes, must. Let's read these words the fast way without making a mistake. Get ready. Kite. Yes, kite. This video will blow. Va? Ja, där satt han. Besökte någon förskola eller något liknande.
När de kom in och viskade till honom att nu har de träffat byggnaderna. Och där sitter han och går igenom, Lär barna hur man pratar och uttalar Ja. orden. ja, Stål, plan. Nej, ja, det hör till de absolut konstigaste sakerna som hände den dagen, får man lov att säga. Ja. Ja. Den här mannen då, han var en av de första som började prata om att det här att det var en planerad, kontrollerad demolition. Och han dog i en bilolycka. Ja, du förstår. Men nu för tiden är det ju så hemskt många som pratar om det, så de kan ju faktiskt inte ta ut alla. Det är inte otur. Nej, Det är tur. det är tur. Netanyahu, han förutspådde det här långt innan att det här skulle hända. Jaha. Han pratade om att de skulle placera en atombomb i källaren, och det var här gången var det Iran som skulle göra, att prata han om då. Han stavar fel till Bush. Eller jag menar... Ungefär. Ja, och så har vi några 6 januari-fångar. Jaha, ska Ja. de gå omskolning? Ja. Och för att lära sig att Trump är ett hot mot demokratin. Var är det någonstans? Ja, Är det i USA alltså? Ja. Det är det. Och det är världens största demokrati, Ja. är det inte det de brukar kalla sig? De tvingar de här politiska fångarna att genomgå omskolning. Jag tycker han har en fin mössa på sig. Ja, Eller bägge grabbarna i ytterflanken. Ja, det är klart de har det. Men varför i hela havet hålls det på så här? Ja, från 6 januari till dagen, höll jag på att säga. Nästan. Ja. Det har varit några intervjuer med Trump där han har sagt att han förlorade valet 2020. Jag tycker ju inte att han är så tydlig med. Han säger orden. Ja. Men han har en undermening där som... han är spydig, skulle jag vilja säga. Det kan man säga. Vi ska lyssna på 2 snuttar ur intervjuer. Och sen kommer det en tredje som är från den här debatten som var med honom och Kamala. Och av någon jävla anledning så går det i 280 knyck just det här. Men ni får vara med och lyssna vad han själv säger om just den frågan. Election. We did great in the first one. We won. And I was told we got 63 million votes in the first election. I was told that we get 63 million votes, same number. There's no way we can be defeated. I got 10 or 12 million votes more than that, more than anybody had ever got. We got the most votes of anybody, of any sitting president in history. And he beat us by a whisker. But I've done well with debates. I mean, I became president. Then the second time I got millions more votes than I got the first time. So I was told if I got 63 million, which is what I got the first time, you would win. You can't not win. And I got millions of more votes than that and lost by a whisker. For 3.5 years after you lost the 2020 election, you repeatedly falsely claimed that you won, many times saying you won in a landslide. In the past couple of weeks leading up to this debate, you have said, quote, you lost by a whisker, that you, quote, didn't quite make it, that you came up a little bit short. Are you now acknowledging that you lost in 2020? No, I don't acknowledge it at all. We said that sarcastically, you know that. And we said, oh, we lost by a whisker. That was said sarcastically. Look, there's so much proof. All you have to do is look at it. And they should have sent it back to the legislatures for... Ber om ursäkt. Jag lyckas inte få till det där ljudet. Jag varit svett nu när jag hörde det. Andfådd vart jag nästan. Men det går ut på, tror jag, han skickar lite budskap. För han säger ju att han förlorar, men han säger det med ett sånt sätt som att jag kunde inte. Och ändå gjorde jag det. Kan det vara så att han kan säga det i en rättegång om det skulle bli någon att nej, men jag har sagt att jag förlorar. Eller kan det vara att han lurar dem och ta upp den här frågan på den här partiledardebatten? Så kan det vara. Ja. Man vet inte vad någonting är. 7D chess. Vad... Han ljuger så bra i varje fall. Hur det är, och det säger de i svensk media. Ja. Mer än 30 gånger. Det var faktiskt 33 gånger till och med som han ljög. Säger de ja. Säger de ja. Säger de ja. Ja, och Kamala hon ljög ingenting. Nej, säger de ja. Säger de ja. Men Fox har faktiskt checkat Kamala lite och kommit fram till att ja, hon ljög en hel del hon också. Och sen tyckte han ju också då att han gick ju bra det här. De var ju faktiskt 3-1, så Trump säger ju det själv också att ja, det var bästa han har gjort, för vi var faktiskt 3-1. Har du lyssnat någonting? Ja, lite. Jag tycker det var slätstruket. Ja, visst var det. Höll de på så i 2 timmar så var det nog en långtråkig debatt. Det var säkert. Men det är klart att de var 3-1 och kanske var jättemånga mot en. Nu var det i varje fall ABC då, det tv-bolaget som hade hand om det här.
De har en visselblåsare som säger att Harrys kampanj hade fått exempel på frågor som var ungefär sådana som de skulle få. Och sen hade de lovat att de skulle faktchecka Trump, men inte henne. Vad bra. Ja, så det var ju lite klart och fixat där då. Vilken otur för honom. Och han säger då, den här mannen som har gjort upp det här med en advokat då, att det ska få ett dokument på det här och det kommer att släppas nu i helgen. Du menar visselblåsaren? Ja. Så vi får se vad som kommer i helgen. Ska vi lyssna på lite mer fact-checking? Fact Up Checkers heter de av en anledning. Will sign a national abortion ban. It's a lie. I'm not signing a ban, and there's no reason to sign a ban. Understand, in his Project 2025, there would be a national abortion monitor. What she says is an absolute lie. There is no state in this country where it is legal to kill a baby after it's born. Nowhere in America is a woman carrying a pregnancy to term and asking for an abortion. The infant would be delivered. The infant would be kept comfortable. The infant would be resuscitated if that's what the mother and the family desired. And then a discussion would ensue between the physicians and the mothers. Donald Trump, the candidate, has said in this election there will be a bloodbath if this and the outcome of this election is not to his liking. It was a different term, and it was a term that related to energy. We're going to put a 100% tariff on every single car that comes across the line, and you're not going to be able to sell those cars if I get elected. Now, if I don't get elected, it's going to be a bloodbath. Let's remember Charlottesville. There were fine people on each side. Very fine people on both sides. And I'm not talking about the neo-Nazis and the white nationalists, because they should be condemned totally. Tim Walz and I are both gun owners. We're not taking anybody's guns away. Let us finally pass an assault weapons ban and universal background checks and red flag law. Ja, vad säger man? När till och med Snopes, som är ju inte det mest pålitliga skulle man kunna säga, när till och med de går in och faktcheckar till Trumps förmån och säger att han inte har sagt att det var fina människor på bägge sidor. Inte på det sätt som de vill framställa till varje fall. Det tycker jag var lite intressant. Och sen sa ju Kamala att det görs ju inga aborter på fullgångna foster. Ska vi lyssna på lite grann om det? The Care Clinic in Bethesda, Maryland. Thank you for calling Care. How can I help you? I'm looking to have an abortion. How far along are you? I'm 34 right now. I am in a pretty desperate situation. My boyfriend is kind of out of the picture now, so I don't really have any support. An abortion at any stage is actually much safer than delivering a term pregnancy. It's a 4 to 5 day procedure. We do some basic lab work on you and start to dilate your cervix. After that, we do what we call the fetal injection. A needle is inserted through the abdomen and into the fetal heart where lidocaine is injected, and that will completely numb the fetus so there's no pain. And then after that, we inject a medication called digoxin and another medication called KCL into the fetal heart, which will slow and then stop the fetal heartbeat. And then on that 4th day, depending on how your cervix is dilated, we'll break your water, and then we'll give you a medication called misoprostol. Misoprostol will sort of induce contraction and increase the dilation of your cervix. You're going to have contractions and cramping, and then we'll assist you in sort of pushing in the induction and then remove all of the products of conception. You're definitely going to feel discomfort and cramping and a lot of pressure, but we do give you fentanyl and Versed during the procedure. We specialize in later trimester care. Our doctor is very well versed in what he's doing, and he's very good. So I'm not like a rare situation. Y'all help women this late in pregnancy all the time? All the time. No, I'm talking about your bill. How late in the third trimester could a physician perform an abortion if he indicated it would impair the mental health of the woman? Or physical health. Okay. Okay. I'm talking about the mental health. So, I mean, through the third trimester. The third trimester goes all the way up to 40 weeks. Okay, but to the end of the third trimester. Yep, I don't think we have a limit in the bill. So... Man kan ju undra om Kamala hade otur eller om hon ljög när hon sa vad som gällde. Det kan man faktiskt undra. SVT har också lite otur. De har otur hela dagen, varje dag, hela veckan. Ja, de gick all in på det där att Trump anklagar migranter för att äta husdjur. Tänk om det var sant då? Ja, men det är ju inte ens otroligt. Nej. Jag menar,
Var går gränsen för kaninen på bondgården och kaninen hemma i buren i lägenheten? Ja. Fast andra skatter tycker jag är taskigt. Ja, det tycker jag. Jag håller med dig. Det är inte så. Men alltså att det är otroligt. Nej. Har man inga pengar, ingen mat. Vi kikar lite. The dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country. And ABC News did reach out to the city manager there. He told us there have been no credible reports of specific claims of pets being harmed, injured, or abused by individuals. What did you do? Why'd you kill the cat? Smile for me. Smile, what did you do? Go like this. Did you eat that cat? Did you eat it? No, why'd you kill it? Did you guys see all this? No, we pulled up and she was just laying there with it. Did you see her eating it? Eating it. She was eating it? Yeah, she was. Ja, här har vi en liten tjej som berättar om sin pappa, vad hennes pappa berättar för henne. Och han kommer alltså från Haiti på 60-talet. Och så, det är helt normalt. De gör det. Eller de gjorde det på Haiti. Vi får se vad säger det. You can't just take over all these people from another country and expect it to work. Not to mention it doesn't fix the problems of that country. And there's more people left in Haiti that we can bring over. It's not racist to acknowledge that this is a problem. It's not racist to talk about these things that are happening. This is not just white Americans saying this is black Americans. You can look at the people in Springfield, Ohio saying that this is happening. Y'all just want to joke about Trump and say that he's crazy for saying that this is happening instead of actually checking at all to see if this is happening. You want to make jokes about these things. Well, what if it were happening to you and your community? And no, it's beyond eating their pets, even though that is bad enough. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. Ja, vad ska man säga? Ja, det är inte lätt att vara husdjur inte. Nej, kissekatten går till attack. Ja, det gör det. Hunden sprang. Ja, du. De fick ju inte ha någon hörhjälp. Nej, och nu går det ju då konspirationer om att Kamala hade hörhjälp i öra. Ja, men det är klart hon hade. Ja. Och jag kan tro så här, om det var så hade vi inte sett det. För modern teknik är mycket, mycket mer finlämmad än det där. Så kan det också vara. Så tror jag. Mm. Men sen så tror jag också att de vill att vi ska se att Kamala inte är Kamala. Hon är en kamel. Ja, hon är en kamel. Hon har fått en puckel på halsen. This mask costs $1,000 and is almost undetectable. This is just a consumer grade model and the technology is getting better and better. One could assume that a government grade version of this, which would cost a lot more, would be 100% undetectable. Do you think this is going too far? Kamala Harris har ju kört Joy som någon slags slogan. Ja, men det tycker vi att det låter trevligt. Det låter jättegulligt. Ja, det låter jättegulligt. Ända till man inser att det var väl lite grann ett Nasse-slagord. Jag vet inte riktigt var vi har henne, men jag tror inte vi har henne på the good guy side. Nej, det kan man inte påstå. Nej. Ja, och Trump förstår du. Tillbaka till honom här lite grann. Han känner sig faktiskt lite förolämpad av Putin. För att Putin stöttar Kamala som president. Ja, det gäller ju att göra rubriker om man inte kan få det på något annat sätt. Ja. Okej. Nu har det USA och Storbritannien. De kommer att slå direkt mot ryska städer. Alltså vapen, satelliter och sådana här saker. Och de tillhandahåller koordinater och alltihop. Och sen är det bara för Ukrainan och trycka på knappen. Ja, för de har ju inte så många ukrainare kvar. Nej, de har en som kan trycka på knappen. Ja, så de måste ju förprogrammera. Ja, det står det här också. Ukraina kommer att skjuta längre. Det är klart att de kommer att göra om de får vapen. Så kan de skjuta längre. Och då säger faktiskt Putin att om det är så att NATO tillhandahåller sådana långdistansvapen så betyder det att NATO är direkt invaderade i krig med Ryssland. Fast det tycker jag är en fullständigt logisk följd. Ja, men han är så hemsk, förstår du, för han hotar då. Va? Ja, han hotar med krig. Jag tycker han svarar. Ja, det kan man lugnt säga. Jag tycker de vränger och vrider precis som de själva vill. Ja,
Jag tror att de kommer att sova dåligt länge framöver. Jag hoppas jag, verkligen. Titta på intervju med han Ian Carroll här i veckan. Väldigt intressant. Inte lång var den, som bara där la en länk till den på vår telegramkanal. Men den var väldigt intressant. Pratar mycket om, pratar om allt. Men Clintons utpressning. Hur utpressad han har varit av Israel. Med Monica Lewinsky och alltihopa. Sen hade vi den där snubben som hette Jonathan Pollard. Ja. Som satt i fängslad för att ha spionerat på underrättelsetjänsten. De använder ju de här dokumenterna då för att få fri honom. Den här tycker jag är så söt. Men visst är den fin. Och det har jag ju sett hur många gånger som helst. Men jag tycker det är intressant att Times of Israel har den. De har den med i sin tidning. Kan man bara gå in och leta så hittar man den. Och Aftonbladet haft den någon gång, tror du? Nej, men jag skulle väl inte tro det. Och den kommer nog inte att hänga på väggen på Aktuellt eller Rapport heller. Ja. Han pratar också om den här boken, Whitney Webbs bok, En nation under blackmail. Utpressning. Ja. Som han tyckte var väldigt intressant. Jag har inte läst den, men om det är någon som är intresserad av att läsa den så är det ett boktips. Hon är ju enormt insatt. Hon måste ju ha en diagnos av någon sort. För hon har ju detaljer och mängder i huvudet så det bara visslar. Alltså som är helt otroligt. Då kan man ju inte vara normal. Nej. Peter Nygård. Ja. Så vad han höll på med, om det var lite utpressning där också. Han har blivit dömd nu i varje fall. Vi pratade om att han var åtalad, men de blev dömd. 11 års fängelse för modemogulen Peter Nygård. Finsk-dansk snubbe. Boende i Kanada. Ja. Han hade eller nu kanske han har annat boende. Nej, men han hade nu, förstår du. Ja. Det var i Bahamas där. Jaha. Ja, det är hans det är ännu en Epstein i. Och vad var det mer som stod här då? Jo, det som är frågan är, var är Nygårds kundlista någonstans? För han höll på med både. Vi har ett par som kanske var hans kunder i varje fall här. Ja, men Robert De Niro, var det inte han som skulle svartmåla Trump? Ja, han skulle flytta. Han skulle flytta, ja. Och sen har vi Bill Gates också. Ja, han har väl flyttat. Ja. Han är nog omhändertagen sedan länge, hoppas jag. Vi har en liten film här som beskriver honom väldigt väl. Alltså Peter Nygård väldigt väl. Det är hemskt ljud på den. Ja, rösten är så bedrövlig. Ja, det är sån dataljud och den är riktigt vidrig. Men tyvärr är det så att informationen i den är väldigt bra. Så varsågoda. Makes Epstein seem like an amateur. Uses his money, power, and intimidation. A fashion mogul. What is it with the fashion industry and trafficking? Just like Epstein, he uses numerous properties to traffic. He would have pamper parties and massages, girls young as 14 years old. He would invite celebrities, presidents, and royalty. Oprah, Robert De Niro, George W. Bush, Sean Connery. Hey, it's Prince Andrew. Instead of Egyptian theme like Epstein, Nygaard's is Mayan. Lots of church leaders at a pedophile's island? Makes me think Epstein was the copycat. He kept a database of thousands of potential victims and required that each woman be photographed. How far does this go? Hur långt går det här? Ja, det kan man undra. Jättelångt. YouTube har varit i farten lite i veckan igen. Det är mycket censur där nu. Candice Owens har blivit censurerad. Hon får inte komma tillbaka om några dagar eller hur det är, jag vet inte. Ja, kanalen ligger kvar och filmerna ligger kvar så vitt jag kan se. Men sen har hon ju fått någon strike då. Nej, hon la upp på Rumble istället för på YouTube häromdagen, så hon har väl fått en veckas uppsägning. Hon sitter i fängelse en vecka. Hon sitter i fängelse en vecka, ja. Hon har pratat om de här människorna som man inte får prata om. De är politiska djuren. Men man får, det är inte bara det man inte får prata om. Nej, vad får man inte mer prata om då? Hälsa får man inte prata om. Hälsa dem där hemma. Well, it's official. YouTube has just now banned anything related to health that doesn't align with the general medical consensus. So if any information related to health doesn't agree with the World Health Organization, they won't necessarily always take down the video, but they're going to change the algorithms. So they're going to replace those videos that were popular, that had lots of likes and lots of engagement, with
medical information. This new partnership with YouTube is supposed to protect you against misinformation and promote high quality health information. And their definition of misinformation is anything that opposes their viewpoint. I mean, if you go to drberg.com, you will see that I have 7,607 success stories. I'm helping people. I'm giving people lots of non-toxic solutions. And if you just read the comments, you'll see that a lot of people are being helped. So my information is not dangerous. It's not misinformation. It's actually quite helpful. And this new change is going to hurt a lot of people because they're not going to be able to find alternative viewpoints, alternative opinions. Sometimes medicine doesn't work. And they're looking for inexpensive natural remedies to handle certain body issues. But guess what? Now they're going to have a very difficult time. Du, har man lite otur, då är Jens vaken och alert. Usch då. Han hittade i Västerbottens-Kuriren igår, hade han lagt ut det här. Satsningen på laddstationer i konkurs. Och han har letat efter konkursansökan vid tingsrätten i Malmö, men han hittade ingen 4:00 igår. Och igår var det den 12 september. Men fortsättning följer, säger han. Sen så har han hittat en läkare i Region Stockholm som har resultatet före skatt är 390 000. Ej bokfört resultat är 390 000. Men då hade han ju tur. Ja, hon hade otur. Ja. Han har tur. Nej, han är skicklig, tror jag. Men nu ska vi titta på sådana som håller på med viktiga saker. Ja. Första spadtaget för en ny kopplingsstation för el till batterifabriken i Mariestad. 1, 2, 3. Enorma mängder el måste nu fram till Skaraborg. Kan vi säga att det här projektet kommer att bli vår största enskilda kund som vi har inom Ellevio, och det motsvarar ungefär effektmässigt av hela Skaraborg eller halva Göteborg, så det är en jättestor anslutning för oss. Blickar man långsiktigt så är det här första steget på en grön omställning som kommer göra att vi byter ekonomisk struktur i vårt län. Ja, vad kul. Jätteroligt. Bra, tack. Ja, det där lät ju flott och stort och Ja, hej och hå. Och ja. mycket ström går det åt. Ja, det gör det. Ja. Men så har det sen varit en minskad efterfrågan och det kan påverka Volvos tidsplan. Nu vart det en oviss start för batterifabriken. Ja, men Vilken otur. Hade inte Volvo lagt ner det här med elbilar? Har jag för mig att jag hörde någonstans. Ja, det här var den 10 september. Så Ja, är ja. det sista 3 dagarna Ja, så kan det, det ju vara så. Det skulle inte förvåna mig. Nej, skulle inte förvåna mig heller. Ja. Sen förstår du så stämmer Byggnads byggföretag i Sundsvall. Alltså Johanna, tack för alla dina inlägg. Alltså helt enormt. De stämmer byggföretag i Sundsvall på 16,5 miljoner och det är det största belopp han har varit med om. Vilken otur han hade. Ja, men de som hade otur, vet vilka det var? Nej. Det är de som jobbar där. Ja, det är klart. De hade mest otur. De var inte med i facket, förstår du, så att facket tar de här 16,5 miljonerna. Lyssna här ska du se. Ja, det finns nog de som har sett att man har jobbat 14-15 timmar per dygn och man har jobbat kanske 10-12 dagar i rad och där mer. Enligt Jim Sundelin, byggnadsordförande i Region Mellannorrland, är det 100% av de anställda på det nu stämda företaget som är utländsk arbetskraft. Få av dem är med i facket. Ja, tyvärr är det så med utländsk arbetskraft att de vågar inte bli medlemmar än så länge, och det innebär ju också att skadestånd det uteblir ju till de anställda utifrån att de inte är medlemmar, så det tillfaller förbundet. Och vad tänker du om det, att det inte kommer till de personerna som har drabbats? Ja, det är synd, och där finns det mer att jobba både från vårat håll, och där är det ju bra om man kan hjälpas åt och se till att det är viktigt att vara medlem i facket. 16,5 miljoner, är det mycket, är det lite? 16,5 miljoner är ett stort belopp, och det är det största belopp som jag har varit med om att förhandla runt omkring under mina 30 år. Och hur kommer det sig att ni hamnar på den siffran? Ja, det är rätt många antal anställda, cirka 70 stycken som berörs, och det är under en lång tid som vi har granskat. Dagens Industri avslöjade tidigare idag att Finansinspektionen riktar skarp kritik mot Klarna. Med mig i studion nu för att grotta ner mig i det här har jag Jonas Malmborg. Välkommen Jonas. Tack. Berätta, vad är det man kritiserar?
Jo, Dagens Industri har kommit över korrespondens mellan Finansinspektionen och Klarnas vd Sebastian Siemiatkowski där man riktar skarp kritik mot bolaget för att man överträder flera bestämmelser i lagen mot penningtvätt. Och det här kommer ju då inte så bra samtidigt som Klarna är på väg mot att noteras. Har vi sett några kommentarer från runt om i världen? Vad är det för reaktioner på de här uppgifterna? Ja, jag vet inte om jag tror att det råder febril aktivitet inne på Klarna just nu. Det här är sämsta tänkbara timing. Bolaget planerar att gå till börsen. Inte nog med att man gör det, utan man planerar att göra det internationellt, antingen i London eller mest sannolikt i New York. Och då ska man komma ihåg att om man tycker att svenska Finansinspektionen är sträng, så är det ingenting mot amerikanska SEC som ser oerhört allvarligt på risk för penningtvätt, slår ner hårt på det. Ja, och är det någonting vi med säkerhet vet så är det ju att amerikanska myndigheter, de ser inte mellan fingrarna om man tvättar pengar eller tar mutor eller... Nej. De är pålitliga som bara den. Ja. Ärligheten själv. Bättre blir det inte. Nej. Sen det här med atmosfären, nu hoppar vi. Du vet, koldioxidhalten, det är det som styr och ställer med allt. Ja. Då står det så här: även om syre inte är nödvändigt för det mesta livet på jorden så är majoriteten av jordens atmosfär inte syre. Jordens atmosfär består av cirka 78% kväve, 21% syre, 0,9% argon och 0,1% andra gaser. Spårmängder av koldioxid, metan, vattenånga och neon är några av de andra gaserna som utgör de återstående 0,1%. Vad var det? Koldioxid 0,004 va? Det var så himla många nollor så jag minns inte riktigt. Nej, jag tror det var något åt det hållet. Ja, nada egentligen. Det var en fis i rymden eller en fjärt i universum. Ja. Sen är det fyrverkeri av skattesänkningar på gång. Joho, vad glad jag blir. Så många svenskar får mer i plånboken. Ja, vad bra. Och då blir man ju jätteglad ända till man inser att de som får bra, de får 3000 mer per år. Det är alltså 267 i månaden. Okay. Eller också så kan man få 62,50 i månaden. Men det här är bara om man har ISK-konto. Det vill säga ett sånt här konto man tar in aktieutdelningar, obligationer, sådana, du vet. Får du något? Så många svenskar får. För att får. återgå till det du sa förut, en fis i universum. Ja. Sen så är det Northvolt, de varslar om uppsägningar. De stänger del av fabrik uppe i Sollefteå, tror jag det var. Ja, det går inget bra. Nej, det går inget bra alls. Och man har otur. Det är inte bara Northvolt. Strömmen uteblev. 2600 blir strömlösa, för ibland har man otur. Ja, så kan det bli. Ja. Sen var det otur i Lundsberg. Okej. Det brann i natt. Ja, det brann i en litet rum, någonting, stuga eller något. Jag undrar vad de gjorde där, Tjuvrökte de kanske? Kan vara så. Gjorde egna bamber. Så kan det vara. Vem vet? Eller också var det ekorren. Och sen är det beslut som slår mot villägare. De får smäll på 93 000. Jaha, för solceller. Det kostar lite att ansluta. Är det därför som det är så fruktansvärt mycket solcellsreklam nu? Jag får upp så mycket solcellsreklam så det är kan det sanslöst. De behöver att få dumhuven som köper. Ja, jag har inte köpt I ena fallet så var det en avgift på 116 000 att ansluta sig till nätet. Och i det andra, bägge två de är i Kristianstad, så var det nästan 1,1 miljoner för att ansluta den nya solcellsanläggningen. Okej. Ja, det är helt otroligt. Ja, jag blir stum. Men de hade lite otur i Sundsvall också. Igen? Ja, Marcus Molinder fick 3 gånger så mycket morfin han skulle ha när han vårdades på Sundsvalls sjukhus. Och ett halvår senare fick han av misstag med medicin som var dubbelt så stark som den ordinarie. Du vet, det finns ju inte en knarkare som inte tycker att det var otur att det inte var dem. Frågan är om han tyckte att det var otur. Jag tror inte det. Han fick 150 kronor i skadestånd, typ. Ja, det var någon skit, på tal om fjärtar i universum. Ja, du. Och sen, det är inte bara att de inte kan dela ut medicin som de ska. Nej. Det kanske är bra. Ja. Det kanske inte bara är otur. För nu har de vårdplatser som saknas på Sundsvalls sjukhus. Så de får slussa iväg dem till andra sjukhus.
Men det kanske bara är bra. Kan det vara, får de inte överdiagnoser eller överdiagnostiserade eller vad fan det heter? Nej, precis. Överutskrivningar. Ja, nej. Ja. Sen så har de slagit på stort, förstår du, med Sundsvalls vodka. Fast det gick inget bra. Det var världens otur. Asså? Ja, den gick inte att sälja med någon ordning tydligen. Men det finns någonting som heter Sundsvallsdrinken. Och då är det 4 centiliter vodka i den. Men det kan vara vilken vodka som helst som tur är. För annars har man ju inte kunnat gjort Sundsvallsdrinken. Jag blir stum igen. Ja. Men då tänker vi så här, då får ni liksom representera festeliten här idag. Vad gör ni liksom för att, om ni drar ner medelåldern lite, hur ska ni dra upp feststämningen, ni som orkar? Man dricker en Kikki special, champagne och vodka. Ja men du, sen hon Brigitte Bonnesen, det var väl otur. Ja. Jag vet inte hur mycket pengar hon har slarvat bort i tvättmaskinen, men hon vart fälld. 1 år och 3 månader. Vilken otur. Vilken otur. Vart otur. de kommer att sitta. Ja, Hinseberg är ju inte så långt bort. Vi kanske kan åka och hälsa på. Ja, jag vet inte. Jag tror det finns något finns det inte ett elitfängelse någonstans? Ja, du tänker så. Ja, jag tänker så. Jag tror inte att de sitter på vanliga kåken inte. Nej, hon kanske inte skulle överleva så länge. Nej. Och sen är det en jätteotur med alla sötningsmedel. För nu drar de analyser på avloppsvatten och ser att sötningsmedelsanvändandet har ökat. Och är det något man vet så är det att sötningsmedel är ju inte speciellt lyckat för hälsan. Nej. Men den får vi inte prata om här på YouTube. Nej, hälsan får vi inte prata om. Nej, det medför otur. Ohälsa kan vi få prata om, så vi får nog prata om det här. Tror du det? Ja. Det brinner. Ja, litiumbatterier. Det är jättebra, för det är bra för klimatet. Oh ja. Och för brandpersonalen som ska ta hand om det. Ja, som har lite att göra. För det går inte ens att släcka dem. Nej. Och de är så giftiga att vara i närheten av, så de får inte vara i närheten när det brinner. Så är det. Och så hamnar vi på Northvolt igen. Det är följetong. Det kommer flera kapitel om det. Jajamän, de drar i bromsen och varslar. Jajamensan. För att de har nått botten i kassan. Nämen, hur är det möjligt? Jag trodde de hade gjort det för länge sedan, om jag ska vara helt ärlig. Ja, det trodde väl kanske jag också. Ja, men, med tanke på att de är hos Kronofogden också. De har hittills i år, och det säger ju egentligen bara att vad som är hittills i år. Vi vet ju inte hur det såg ut förra året. Nej. Hittills i år är det fakturer på sammanlagt 121 miljoner som har gått till Kronofogden. Och då är det 52 miljoner brandskyddsföretag och sen ett annat brandskydd som är 81 000. Så det är tur att det inte hos dem det brinner. Med andra ord har det brunnit en del där. Ja, i huvudet på någon dag. Ja. Men du förstår, det är inte det att de är på obestånd, utan de granskar hellre en gång för mycket än en gång för lite, och då kan det leda till att det går över tiden. Men de har ju nått botten av kassat, måste de ju vara på obestånd. Nej, men nu tycker jag du är logisk. Ja, för 17. Jaha, så var det där med vindkraft igen. Det är också det här som är bra för allt. Miljö och klimat och alltihopa. Nu flaggar den tyska energijätten RWE att det blir inte några nya svenska havsbaserade vindkraftparker utan statligt stöd. Men då var de ju, det var kinesiska också då. Ja, i Sundsvall. Det är mycket Sundsvall du. Ja. Där är det haveri. Men regeringen lovar ju att ge kommunerna vindkraftstöd. Så att det tycker jag inte att de ska göra. Det kan de ge fan. Ja, det kan de faktiskt. Och sen är det Lotta Gröning här som skriver en artikel i Epoch Times som säger att det är konsensus i klimatpolitiken gör att ingen törs ifrågasätta någonting överhuvudtaget. För att det är redan bestämt vad man ska tycka. Och de som påpekar problemen utestängs från det demokratiska samtalet. Då undrar jag, är det ett demokratiskt samtal om de utestängs? Jag tror inte hon har fel. Nej. Jag tyckte det var lite roligt formulerat. Ja, det är nog så. EQT-miljardärens gröna projekt är kraftigt försenat. Ja, då kräver då att de vill ha mer bidrag. Ja, stackars fattiga krakare. Vilka var det som ägde EQT? Ja, det var väl SEB, ASEA, Investor AB och så vidare. Och det är ju bara fattiglappar. Ja. Ja, det är klart de behöver ha mer bidrag. Jag undrar var de ska få bidragen ifrån när de tänkt sig. Det är ju mig. Ja, förmodligen. För vi får ju ingen extra sån här skatterabatt på vårat konto. Nej, det får vi inte.
Jag tyckte det här med ecocide, alltså miljömord, jag tyckte det var ganska intressant. Är det så att vi kan få stopp på den här gröna idiotin med vindkraft och litiumbatterier och allting genom den ny lag? Vem är det som vill ha igenom den lagen då? Ja, det är väl allt möjligt. Det kommer jag inte ihåg nu. Det är massa svenskar som stödjer och det är G20-länderna. 18 G20-länder. Ja, men då borde det väl kunna finnas en stor chans. Ja, för att jag menar... Det är miljömord. Det är miljöbovar, absolut. Vi pratade om det förra gången och vi kan visa det igen här sen. Och som Northvolt, Mark- och miljödomstolens bedömningar när det gäller den gröna omställningen tummar ofta på miljökraven. Ja, och vi det kommer gör väl de ihåg... hela tiden. Ja. Kommer du ihåg killen som satt och nästan grät för han hade prästens jävla vindkraftverk utanför dörren? Ja. Alltså det funkar ju inte med djur, natur och liv. Nej, så kanske, jag hoppas på det, att det kan ge ett stopp för idiotin. Ja, tack. Så vi slipper de här. Miljömupparna brukar de säga. Jag börjar nog faktiskt hålla med om att det är muppar. Fast mupparna är ju snälla. Nej, det är liksom sjöfåglar dör och mikroplaster och så vidare och så vidare. Vi visade den här förra gången också, men det är katastrof. Ja, men det är katastrof. Den här kvinnan, hon lät testa sin bröstmjölk. Och där var det höga halter av fruktat miljögift, det vill säga PFAS. Ja. Och ni ser det på bilden bredvid glaset. 4 nanogram per liter är vad de säger är okej. Och det var 25. Alltså, hallå? Det är ju nästan så att man inte vet vilket som är värst. Om man ska föda upp ungen på Coca-Cola eller bröstmjölk. Det kan man faktiskt undra. Så det är dags att göra lite krafttag. Nej, men alltså jag säger, jag är helt för den här ecocide-lagen alltså. Ja. Vi är 2 bakom den. Får vi rösta då? Det vet jag inte. Tror jag. Förmodligen inte. Men... Det är nya appar på gång. Ja, som ska spara de anställdas pendling. Vilken jävla tur att jag inte är anställd. Tur det hade jag vägrat. Vilken tur att jag inte pendlar. Jag såg det hade jag inte anställd aldrig. För den delen. Nej. Ett nytt EU-direktiv tvingar företagen att redovisa alla sina utsläpp. Även det som genereras av de anställdas resor till och från jobbet. En app utvecklad i Lund. Jag tänkte de skulle säga någonstans bort igenom. Ska hjälpa dem att hålla järnkoll på pendlarna. Det här är integritetsstörande så det visslar om det. Om jag vill köra runt sjön på vägen till jobbet så ska väl jag kunna få göra det för jag vill titta på utsikten. Ja. Men det är väl mitt val. Ja. Och det ska väl ingen registrera någonstans. Ja. Och sen är det så här, förstår du, att EU har kommit på det att de har faktiskt väldigt dålig ekonomi. Jaha. Ekonomin kollapsar. Och det beror på att... De har köpt för mycket sprutor kanske? Kan ha en viss inverkan kan jag tänka mig. Men de säger att det beror på att energin har blivit så fruktansvärt dyr. Jaha. Ja. Om ni kanske skulle ge ett fan i och sätta upp restriktioner mot Ryssland till exempel. Ja, eller spränga ledningarna eller... Ja, typ. Ja. Eller om ni har gett fan i och lägga ner en massa kärnkraftverk. Det här är från 2022. Och Sverige då. Och Sverige. Och kärnfysikern Jan Blomgren, han är väldigt intressant. Jag lyssnar på honom några gånger på YouTube faktiskt. Han skriver det då att Sveriges nedläggning av kärnkraftverken har kostat medborgarna 1000 miljarder kronor. Inte mer? Nej. Oj. Och där har vi en miljöpartisttopp som erkänner vi bytte ut Vattenfalls styrelse för att kunna avveckla kärnkraften. Och vad gav de henne i lön då för att ta den skiten? Ja, hon kanske fick del av dem där. Ja, det fick hon. Hon har ju över 1 miljon i månaden. Och Ringhals då, reaktorerna, de renoverades för 15 miljarder. Men sen så la de ner det. Och det är alltså från 2022. Men vi lever med den skiten fortfarande. Ja. Och jag tänker miljöpartisten där, hon skulle ju skämmas. Ja, hon ser ut som hon är lite nöjd. Hon ser ut som att hon behövde få hjälp att tänka. Jag tror hon haft tur. Har du hört den där skämten? Där är det han som skåparen som pratar om att man ska inte ta upp en
miljöpartist och gossa med dem. Nej. Den är jättebra. Ja, den är rolig. Kan man lägga in den här? Om vi hittar den så gör vi det. Visste ni att om man träffar på en ensam miljöpartist så ska man aldrig lyfta upp den och börja gulla med den? för då vill inte flocken ha tillbaks den. De känner lukten av människa. Okej. Nu är vi tillbaka till våra svenska politiker här. Ja. Ja. Vi har fått ett nytt, eller Ukraina har fått ett nytt stödpaket på x antal miljarders kronor. 4,6 miljarder. Ja, men de öser ut miljarderna. Jag förstår inte. Hur får de tag i alla dessa miljarder? De trycker väl på knappen eller något. Jag vet inte. Jag vet inte hur de gör. Nej. Men samtidigt då så säger faktiskt Scholz i Tyskland att han vill faktiskt fredsförhandla. De har insett, vi har inte råd med det här längre. De har panik. Jag tror inte han blir så populär i det sammanhanget. Nej. Okej, det är i varje fall massor med grejer här de ska få pengar till. För assistbåtar och bla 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 och så vidare och så vidare. Och kommunen slutar servera lunch och middag för de äldre. Det är åt helvete, säger de i Dala-demokraten. Ja, jag håller med Dala-demokraten där. Från den 1 oktober så får de ingen lunch och middag. Nej. Ja. Så har vi Johan Persson, förstår du. Korv-Johan? Ja, Korv-Johan. Han säger att inget är viktigare än Europa vinner mot Putin. Ja, så är de i krig med Putin då? Ja, det är de väl i och för sig. Men jag trodde inte man fick säga det högt. Men han säger det högt. Ukrainas kamp är också vår. Skulle det inte vara då Europas kamp är också vår? Eller hur tänkte han där? Ja, korvens kamp är våran kamp. Kanske det. Jag vet inte om hon är. Jag har inte en aning om vem det är. Men jag tycker det är bra. Svåra frågor för tidig vänta. Dags för L. Johan Persson är liberal. Att visa staken. Nej, den hade han i mun, så det. Så ja, han tog den i mun. Och han har bytt roll, du förstår. Han har gått från att käka korv till att bli pizzabagare. Så att det blir nog jättebra allting. Jag tror inte han klarar det jobbet faktiskt. Heller, nej, kanske man ska säga. Tror inte jag heller i och för sig. Och nu förstår du, så var det 6 månader sedan som Sverige blev med i NATO. Och nu blir det, Sverige har blivit mycket säkrare och NATO har blivit starkare. Och fred och säkerhet och frihet har ökat. Alltså det är något så bedrövligt. Vi bor här. Vi ser vad som händer och det är inte varken fred, säkerhet eller frihet som ni håller på med. Nej. Era jävla lögnare. Och det krävs många nollor för att försvara Sverige. Ja. Nu hade de otur när de tänkte, för det behövdes några ettor också. Och det är på något sätt så att de kallar oss nollor. Ja. Ja. Ja, och i Ukraina där vill de inte strida längre. Och jag tycker det är ganska intressant att om ni faktiskt tar upp det här. De säger att ukrainska officerare vittnar om ökad ordervägran bland nya. Ser hur svårt det är. Larm från östra Ukraina, en majoritet lämnar och så vidare och så vidare. De vill inte vara med och strida längre. Om ni är ju lite sjua på bollen. Ja. Det här berättade de ju om för 1 år sedan, 1,5, att det var så här. Ja, men av de svenska medierna... Nej, de svenska medierna har inte sagt det, så det är jättefantastiskt. Lite sent, men fantastiskt. Ja. Och så var det ju det här när Boris den förskräcklige gick in och talade om att ni ska fortsätta strida. Ja. Och ni ska minsann inte ha fred inte. Nej. Och att hade fredsförhandlingar faktiskt hade gått så här långt. Så ni ska få höra här. Ja, det var klart. Came back with the negotiating party. Yes, completely. Yes, it was successful. We opened the champagne bottle, for this because you it actually opened a bottle of champagne in this. Yes, because it was completely successful negotiations. When they Ja, Boris. Fan, vilken skit. Ställde till med. Ja. Och nu förstår du, så i Sundsvall av alla ställen så är det ukrainska sjukvårdare på plats. De är där för att ha rekreation. De ska vila upp sig lite. Okay. Ja, för de har jättejobbigt och man ser ju på den här ukrainska kvinnan. Hon är ju mager, sliten och man ser hon har inte sovit på evigheter och det är så trött. Och det sista, men det klippte jag bort för jag varit så förbannad. Läkaren Ville Sjögren konstaterar att svenska sjukvården är knappt beredd på en situation som den i Ukraina.
Nej, ni klarar ju för i helvete inte av ett brutet nyckelben. Always look down because might be a lot of mines. De ukrainska sjukvårdarna befinner sig i Västernorrland för att få rekreation och återhämtning från sjukvårdsarbetet i kriget. Och olika friluftsaktiviteter står på programmet. Men idag var de på plats på Sundsvalls sjukhus för att ge sina svenska kollegor en bild av vad de ställts inför. Медичні заклади, які готові в такій ситуації приймати дуже багато поранених. Це політравма різна. І це персонал, який 24 години готовий сприймати понад більше 50, а то і ще більше поранених. Jag ifrågasätter inte att de har det svårt. Nej. Men det luras från SVT. Luras från alla håll och kanter, skulle man kunna säga. Men så är det Peter Wennblad. Han säger i Svenska Dagbladet att den här gången måste träsket dräneras. Han pratar med Wallenberg om det? Det vet jag inte. Det framgår inte. Men myndigheten Sida och biståndsorganisationen har vuxit ihop, säger den. Och så att biståndsminister Johan Forssell måste nu ta sig an den otacksamma uppgiften som hans föregångare inte. Och det säger han alltså den 9/9. Jag vet inte, var det 10 eller 11 som 10. Johan Forssell slutade. Ja. Och sen hoppar den här nya snubben in där istället. Så det är väl hans uppgift nu då. Ja. För nu har det blivit nya omstuvningar i regeringen här. Så den där nya som ska ta hand om det, han heter nu alltså Benjamin Dosa. Ja. Och, Snusdosa. Ja, de har flyttat om lite hit och dit och fram och tillbaka. Jag lovar, jag kommer aldrig att hinna lära mig det här. Då hade vi tydligen en migrationsminister som heter Maria Malmer Stengaard. Jag hade aldrig hört talas om människan. Nej. Hon ska nu bli utrikesminister istället för Tobias Billström i varje fall. Man kan säga att det är Sudda-gumman som har suddat ut pennan nu då. Det skulle man kunna säga. Jaha. Men jag tror inte det gör någon större skillnad. Jaså? Nej, Ukraina är fortfarande det viktigaste. Åh fan. Ja. Så är det med det. Och utrikesministern är faktiskt väldigt viktig för näringslivet. Så... Var det någon som trodde något annat? Nej, så att... Det gäller att hålla liv i kriget. Ja, det gör det. Ja. Det militära industriella komplexet, de behöver inte vara oroliga för de kommer att få tillverka och tjäna pengar fortfarande. Vilken tur. Ja. Men sen har det är värre i Moderaterna. Ja, där får de inte sälja så mycket. Den här Dosa nu, då säger att det är risk för inbördeskrig när man har valt honom. Jag vet inte vad han har gjort för ont överhuvudtaget när han ens har börjat. Ja, vi får väl se. Han kanske är bra. Det är kanske det som är grejen. Jag skriver de skit så får man väl nästan utgå ifrån det. Ja. Och så har vi Socialdemokraterna. De ska väl också ha sig en släng av sleven, eller hur man säger. De har gjort en sån där ny lottoskandal. Lurar på gamlingar, kombilotter och ringer från unga svenska city i Barcelona och lurar svenska gamlingar på pengar på uppdrag av Arbetarpartiet. Jag förstår inte varför de skriver Arbetarpartiet. Nej, det är väl ingen av de jävlarna som har arbetat hela sitt liv. Men Lena Hallengren, hon säger i varje fall det att vi är inte ansvariga. Nej, du tar väl inte ansvar för något? Nej, verkligen inte. Det är en skitkärring. Jag kommer aldrig, ska man inte säga. Jag kommer alltid att minnas. Så ska man säga. Ja. Hur du tyckte att jag skulle jagas ner och tvångsinjiceras. Det kommer jag alltid att minnas. Men vet du vad jag tycker är lite intressant? Gamla svenska filmer. Ja. De var pang på rödbetan ibland. Och dels därför att han avslöjar partiets beroende av spelintäkter i Sverige. 40% av sossarnas partiverksamhet finansieras av spelpengar. Utan de skulle hela maskineriet braka ihop. 40%? Jävla rån, det var det. Ja, men varför är det ingen som har reagerat tidigare? De här enorma inkomsterna gör väl att kritiska röster blir obekväma. Därav tystnaden. Det är en sån som har suttit i röret. Ja, absolut. Språkröret. Ja, det gjorde han. Per Gahrton. Jag hade aldrig talat om att han sa det här överhuvudtaget, men nu har jag lärt mig det. Ja, men han var frispråkig, vet jag. Men alltså, man var ju så ung när han var aktiv så det... Ja. Hans hans uttalande, ett av dem. Vi riksdagsmän är bara en samling knapptryckare där ingen vågar ha någon egen åsikt.
Vi är en skock får som helt dirigeras av en politrukmaffia. Riksdagsdebatterna är jättelika skendebatter. De folkvalda bestämmer ingenting. Det gör sekreterare, handläggare och politrukmaffian, partiledningarna. Jag vet inte vad politruk är för någonting. Det var ett nytt ord för mig. Ja. Men han har säkert sagt jag förstår vad han så. menar. Ja, det gör man. Ja. Det här var ju inte igår. Nej, det var det inte. Det var 1979. Ja, han var före sin tid. Han var före mig i varje fall. Han var väldigt tydlig. Ja. Ja, nu har i varje fall svenska politiker och minister kommit på att slöja på små barn borde orosanmälas. Till skillnad från munblöja då? Ja, men det är en annan sak. Ja, just det. Men vi har inte haft så mycket munblöja på barn i Sverige faktiskt. Ingen lag, ingen... Du, det är mer tur än skicklighet. Ja. Ja. Men jag kan hålla med om det här med slöja på barn, absolut. Och vi är lite sena i Sverige, för i Danmark som införde de förbud mot niqab och burka redan 2018. Och Schweiz införde förbud 20 september 2023, alltså för ett år Men det är sedan. alltså mot slöjan totalt. Det Ja, har ju inte med barn att göra. Nej, det har inte med barn. Och det är klart, de kan ju inte spåra oss om de inte har ansiktet. Nej. Så det är klart men jag har sett filmer där det är liksom, de drar av dem där så är det karar under. Så att det... Ja visst, ja. Självklart. Ja. Så det är klart de inte vill ha burkar då. Nej, men det har nog inget att göra med kvinnans frihet att välja. Kanske inte. Nej. Och Silvia är plötsligt sjuk. Oj, är det illa? Ja, det är illa. Det är jätteilla. Hon har umgåtts med Victoria så hon har blivit lite förkyld. För det avslöjar faktiskt bilderna. Ja, man ser ju hur hon gäspar där. Ja. Ja, stackarn. Vi måste lite kungös. Det var inte mycket kungös, men lite var det. Nästan för mycket. De skulle faktiskt ha tagit en höstspruta för influensa. Som Nej. Det är höstspruta mot demens. Ja. Men det är influensasprutan. Den skyddar mot demens, förstår du. Fattar inte du det? Nej, jag gör verkligen inte det. Nej. För var det i Japan de hade gjort en undersökning om den här covid-influensans sprutverkan. Och det var ju att den gav Alzheimer. Ja, men det här är influensasprutan. Ja, och det säger mig då att det kan nog vara snarlikt. Så, absolut, jag är bara dum. Ja, det är jag med. Ja. Får man inte det ena så kan man ta det andra. Det här är en kille som har kollat om man kunde få Ozempic utskrivet av flera nätläkare. Och det här är ju vad jag förstår i Sverige då. Och då bara ringa och han hittade på lite grann att han vägde mer än vad han gjorde. Och gjorde någon AI-bild och såna här saker. Så att då fick han det utskrivet. Och det är ju alltså en diabetesmedicin egentligen väl? Ja. Och den har då den trevliga bieffekten att man går ner i vikt. Ja. Men den har ju också då den lilla nackdelen att har du ätit det här lite för länge så har du evig diarré till den dagen du går i graven. Ja. I'm not going to lie to you guys. I definitely tried it. When I tell you it was the worst decision I ever made. So if this is a warning to anyone, please, if you're thinking about doing it, do not take it. Like, it's so not worth it. I took it for 2 weeks and I've never felt so sick in my life. I felt so sick one day. I'd said to my friend, like, I can't keep any water down. I can't keep any food down. Like, no liquids, nothing. I need to go to the hospital. Like, I feel really sick. Vad sa du, var det någon slags modell det här? Ja, hon har fått dem där. Hon är ju van att späka sig de andra. Ja, det är hon ju. Men hon hade väl kommit på att hon kände sig lite trind eller något. Jag vet inte. Ja. Det var inte värt det i alla fall. Nej, hon tyckte inte det var värt det. Men nu har det kommit piller istället. Samma typ av viktminskningsläkemedel men i pillerform. Ja, men det är samma biverkningar. Så man går inte miste om något. Same shit när de slipper sticka sig. Men du, är du pensionär? Ja, jag är ju det på då sätt. Måste du sova 8 timmar. Om jag inte har lust då? Ja, det tar inte Nyheter 24 någon hänsyn till. Absolut inte. Det är men alltså, vi är så olika så någon kan inte komma och tala om för mig det. Nej. Hon ligger där och läser tidningen och så drogar på allt. Ja, hon kan inte sova. Nej. Du, det är nytt larm om drönare vid Arlanda. Ja, och där stod det alltså, det var 17 timmar då på TT Nyheter där. Och så var det 2 timmar då. Då hade de kommit på att det fanns inga drönare på Arlanda bekräftade. Så de hade lite svårt att bestämma sig. Jag tror det där är bara en ren jävla bullshit alltihopa. De ska skrämmas lite om det också då. Ja. Är du rädd för drönare?
är inte värst. Jag har inte tänkt på det så mycket. Men jag är faktiskt lite nyfiken på att skaffa en. Ja, men vad ska man ha en till? Bara leka med. Ja. Alla ska vara en leksak. Du vet, Dr. Stephen Greer. Han är vi väl ganska förtjusta i bägge två. Han är fantastiskt spännande. Intressant. Och han är en riktig doktor. IR. Ja. Så. Akut traumaläkare. Ja. Och han gav väl upp sin karriär för det här med ufon och märkliga upplevelser. Och han har ju gjort lite egna sådana. Och han har framförallt tagit in massor. Han har ju skydd idag. Han är ju hotad till livet som så många andra. Han fick i alla fall i uppdrag av seniora medlemmar i senatens underrättelsetjänst 2022 att de bad honom helt enkelt att göra en databas i UFO-ämnet. Och det här arkivet då som vi ska visa bara pyttelite av är resultatet av den här begäran. Det är Disclosure Project Intelligence Archive. Så D, David, Pelle, Ingvar, dpiarchive.com. Ni ser adressen om ni tittar högst upp på fönstret här. Där kan ni hitta det här. Det finns oändliga mängder med information här. Och jag har bara jämt duttat in för det är alldeles nytt för mig. Lägga upp i någon månad kanske, men inte jättelänge i alla fall. Och då gick jag in på den som jag ringade in där. Det är UFO-vittnen och whistleblowers. Och så scrollade jag lite där för det var en flagga för varje land som var representerat. Och whoopsie daisy, där dök Sverige upp. Titta. Och då vart man ju lite nyfiken så jag klickade på den. Och då fanns det 3 inlägg där. Varav det sista är från Sverige juli 2023. Det är inte så länge sedan. Nej, det är ju bara ett år sedan. Jag har inte hört talas om det här. UFO-kraschincident. Jag som är nöjsam. Och när man klickar in på den så är det svart. Svart. Men det blir bättre. Han har skyddat identiteten på den här människan som har skrivit. Jag hoppas att det här kommer fram till er. Jag jobbar i Sverige som logistikofficer, vad nu det kan bli på svenska. Jag tror som någon militär i varje fall. Ja, militär är han. Hon. Absolut. Jag har hört om ditt arbete från mina kollegor. Det är ett sånt här de njuter av på fikarasterna då tydligen. Men den här incidenten hände och då fick han väl ändra sitt perspektiv lite grann den här. Jag säger han, jag har ingen aning för han är anonym. Natten mellan 11 och 12/7 2023 så var vårt Space Center abruptly plötsligt satt i högsta alert på grund av ett oväntat event. Jag var inte där på plats, men han har ju fått reda på saker och ting där via Microsoft Teams. Konservationerna snurrar runt och rapporterade en krasch nära övre Soppero. Det är rätt långt norr. Ja, väldigt norrlångt ut. Ja, ett objekt som inte var från jorden. Och det var inte vårt då. Och det var inte ryssarnas. Det var inte från jorden. Både lite orolig men också nyfiken så tog jag screenshots av de här gruppchattmeddelandena. Och sen gick jag och la mig. Dagen därpå var inte som vanligt. Jag fick ett oväntat telefonsamtal som informerade mig att jag var ledig. Ja, det var lite omorganisation. Ja, och jag tjatar väl inte mer om det eller kraschen, men jag gjorde vad som jag brukar, äta frukost och gick till gymmet. När jag kom till gymmet så vart jag lite nyfiken så jag började att gå in lite och titta på den här kraschincidenten och öppna upp Teams-appen för att återbesöka konversationen. Till min stora förvåning så kunde jag inte hitta chatten anymore. Hoppsan Kerstin! Var den borta? Ja. Alla screenshots som jag hade tagit natten innan hade mystiskt försvunnit från mitt fotogalleri. Och allt som var kvar var en enkel kryptisk notifiering med the message och sen är det någonting man inte får se då antar jag. Followed by the closure of the chat. Alltså det fanns ingenting där.
Jag är inte den som direkt går in i någonting övernaturligt eller utomjordsfenomen. Men den här märkliga situationen, allt hemlighetsmakeri runt eventet och den konstiga dödandet av all konversation, alltså all radering av data. Det är det som gör att man blir misstänksam. Ja, det gör ju att den här personen då säger att det är någonting extraordinärt som har hänt den här natten. Jag hör av mig till dig för jag gissar att du med din expertis kan tro mig. Och kanske att du kan också bringa lite ljus över den här incidenten. För jag känner mig... jag har en plikt att på något sätt föra fram det här. Om vi verkligen håller på och har på något sätt möten eller vad ska man kalla det för? Om vi hanterar okända objekt från rymden. Jag skulle jättemycket uppskatta om din guidance och assistans i det här ämnet kunde komma till mig. Och jag är fullt öppen för samarbete i din undersökning. Det här är lite märkligt. Ja, det är det verkligen. Det har de inte skrivit om i Expressen. Inte ett ljud. Nej. Inte Svenska Dagbladet heller. Nej, Wallenberg. Ja. Nej. Ja, jag tycker det här är jättefascinerande. Jag rekommenderar er, är ni intresserade av sånt här, gå in och titta här. Det här är intressant. Vi kan ju lyssna på den här kvinnan så ska vi börja blanda lite för våran tarotläggning. Ja. Tro vad vi ska fråga idag. Jag har inte en aning. We're not alone in, there is another intelligence, a higher level or whatever you want to frame it. What right does anyone have to keep that scientific fact from the rest of the planet? Yeah. Just a basic reality that everyone has a right to know, because it changes our perceptions of who we are. It changes our scientific paradigm. It changes our worldviews. And it moves us forward in our evolution to understand that. So I just think, holding that back, if you look at it from that perspective, it seems kind of insane to me that some military guys think they have a right to restrict the rest of civilization from knowing a basic fact about who we are, which is not a national security fact. The fact that we're not alone is not a national security fact. That's why Lou's allowed to say it. Yeah. And everyone else says it. But people, we haven't, I guess it's been said many times, but we haven't crossed a threshold yet where it becomes integrated into the world. Ja, då var det ju så att vi är ju tvungna att fråga om vi kan få veta lite mer om den här kraschen som var i Sverige. Norrut. Ja, det. Vad var det för någonting? Vad kan vi få veta av vårt kära universum? Vad finns där att berätta? Det är spännande. Varför är det så hemligt? Jag vet inte. Först ut så är 6 i bägare. 9 bägare. Hejda. Magiken. Främlingsvärd. The Lovers. Kungens värld. Och en stycke stav. Ett S. Ett S. Men du, alltså med magiken där i bakgrunden som är nära dåtid. Så undrar ju jag, var det verkligen så här? Luras de eller? Är det på riktigt? För han har ju tillgång till hela teatern. Ja, det har han. Men han kan också skapa precis allt han vill. Han kan manifestera precis allting. Ja. Så sant. Vi får små korn. Det delas ut lite grann så vi liksom... Så vi inte blir allt för känslomässigt överväldigande. Men någon sitter och är nöjd. Ja.
Sen blir det ordfight över det här. Det är vad som syns. Ja, men det kan man ju säga att det har ju varit då. De tog ju bort allt som var skrivet. Det kan man ju kalla för en ordfight. Verkligen. Bort med det. Vi tar bort det som är skrivna ordet. Så ingen kan komma och säga någonting. Ja. Till och med skärmdumparna var borta. Ja. Så det kan man kalla för en fight. Ja, men då är det manifesterat. Det fanns, det gick till så här. Vi får småsmulor. De har tagit bort alla ord som har varit skrivna om det. Det finns en politisk överenskommelse, för det här kortet är ju ofta politik, det är ofta överenskommelser i den här typen av frågor. Och där har vi ju då ett litet allianskort. Kungens svärd, han står ju för... Ja, han står för det sanna ordet lite grann. Han står åtminstone för ord och rättvisa. Eller? Ja, gud ja. Jag bara sitter och försöker känna efter vad jag får. Absolut, jo men det här är ju advokatsviten och de är väl inte så roliga, men i kortleken är de på riktigt ärliga. Kanske de inte är i våran värld. Bort. Nystart. Händelse. Någon form av någonting med eld. Har de skjutit ner någonting, tror du? Kan så vara. För det här är ju ett eld och det är en nystart. Fick de Snabba händelser. Ja, det är det. Det behöver inte vara eld, men det är snabb, det går undan. Ja, fast det är ett eldtecken. Ja, eldtecken, ja det är. Ja, vi får nog nästan fortsätta lite. Vi varit inte så kloka på det här. Nej, verkligen inte. Och det I sinom tid. Det kommer vi inte att bli idag heller. I sinom tid så kanske vi blir kloka. Och det här, bägge de här korten står och virrar lite fram och tillbaka. Kanske inte. Hur blir det? Ja. Svårt att bestämma mig. Lite sådär. Det finns lite olika versioner och vi kommer inte att få någon av dem riktigt än. Det får vi när tiden är mogen. Fast vi kanske redan har svaren, fast vi inte begriper det. Ja. Men det hade varit roligt att få ett svar. Vad hände? Jag vet inte vilket kort som skulle ge det svaret då. Tornet, det kraschlande. Ja, det kan man ju säga för sig. Eller kanske någon, vad heter det? Sån där riddare som är ute och jagar lite. Ja, det är 8 där säger ju lite grann. Vi vet redan, men vi vill inte se det riktigt. Ja, Kung i stav. Han tar hand om det. Ja, men det gör han. Ja, han tar hand om det. Och han tvekar inte. Nej. Och du, det var nog en rymdödlor. Ja, det var en liten ödla där. Minsann, så kan det vara. Var det människor eller varelser, levande varelser ombord alltså? Det kan man undra. Oj. Alltså, det är någonting vi inte ser. Ja. Det är någonting vi inte ser. Någonting vi inte ska se kanske. Eller någonting vi inte ser. Någonstans... Nej, jag vet inte vilket kort det var. Sa gå in och känna efter inåt. Kan det ha varit det där kanske? Ja, lite så. Och det är nog så vi får göra. Vi får nog leta inom oss vad det där kan ha varit. Men inom sinom tid så kommer det att komma. Riktigt vilken version vi får vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Det vet vi aldrig. Nej, men det har med rymdödlor att göra. Ja. Hörni, ha en himla härlig helg. Ja. Nu ska vi klippa ihop och ladda upp det här, så hoppas vi att det kommer upp innan dagen är helt slut. Det vet man inte. Det vet man ingenting om. Det kan bli censurerade också. Det kan vara så, man vet aldrig. Jag har med mig min drake idag, för det är drakens år. Ja, så jag tror på drakar också. Alltså det är en kristalldrake. Det är faktiskt trädrakens år. Nej. Jo. Nej, det är drakens år. Nej, trädrakens. Nej då. Nej då. Ha det bra. De sa träskalle, du missförstod. Okay, ja. Ha det gott allihopa, vi hörs. Hej.